Pontus Wernbloom. Vad mår du? Bra. Det spekuleras ju vilt här och pratas vilt här om vad du ska göra i framtiden. Och du har inget riktigt svar. Nej. Vad har du för funderingar? Det är väl samma sak ungefär. Det är att spekulera. Jag gillar inte spekulera. Frugan gillar att spekulera. Jag gillar inte spekulera. Vad spekulerar hon i då? Hon spekulerar allt möjligt. Hon har alla scenarier uppmanade. Nej, men vi pratar ju CSK och vi har en bra dialog. Sen får vi se ifall vi kommer överens. Det är en annan femma, men det är som vilket jobb som helst. Alltså man, ja. Man får ta många olika saker i beaktning när man ska ta beslut och sådär. Så får vi se. Jag har ett år kvar på kontraktet och det är där vi är nu. Och jag tänker förfölja det som det är i nuläget. Jag såg att Kim drog ifrån Moskva och du är uppe i en viss ålder så det handlar om liksom att välja nu. Känner du så också? Den börjar ju komma. Man blir som sagt 29 bast nu. Så det... Nej, det börjar... Är det jobbigt? Alltså svårt att inte veta? Ja, det är det jobbiga. Jobbigt att det börjar ta slut tycker jag inte, men det är rätt så lugnt. Det kan jag leva. Man njuter på ett annat sätt nu tycker jag. När man börjar bli lite äldre av allting som kommer med fotbollen. Så det har jag inte problem med. Men det är jobbigt och som nu då, jag har ett år kvar så det är det jag är inställd på i nuläget. Men samtidigt så kommer man överens om ett nytt kontrakt eller flytta. Men man vet inte. Det kan hända vad som helst. Det kommer in i sådana tider nu när det är själva cirkusen om man säger. Så det är väl det som är, det är en irriterande månad. Inte jobbig ska jag inte säga. Så jävla attraktiv är man inte att man... Men det är klart att det är mycket spekulationer och så. Bestämmer du eller frugan? Det är ju den stora frågan. Nej, hon får bestämma den här. Nej, men det är klart det är familjebeslut. Alltså det ska kännas bra för alla. De två minsta har inget att säga till dem än så länge. Det får de när de blir 18. Du kommer inte hem liksom till allsvenskan? Nej, det tror jag inte nu. Det känns inte så. Som jag sa innan, jag har spelat 6 år ute i Europa nu. Och jag har spelat hela tiden. Så jag känner inte att jag vill gå hem än, utan jag är bara, eller som vi sa innan, att man börjar bli äldre. Men jag är bara 29 fortfarande och jag tycker väl ändå att jag har minst ett kontrakt i kroppen på riktigt hög nivå. Eller inte så hög nivå. Men det är ju god, det är rätt bra drag i allsvenskan. Ja, där går det undan kan jag säga. Jag vet inte om jag orkar springa så där mycket. Slutligen, hela FIFA-balletten som har rullat upp. Vad säger de den? Vad tycker ni i spelare? Vad pratar ni om? Tänker ni på det? Bryr ni er överhuvudtaget? Nej. Alltså, såklart. Alltså, det är ju klart att det är skit och sådär. Men det är inte som man påverkas. Inte av det. Man är väl inte chockad heller. Tycker jag väl inte. Jag tycker att din kollega ska göra rätt så bra där. Det känns lite som House of Cards alltihop. Liksom. Ja. Och det är väl så det känns lite, tycker jag. Ska det vara så då? Nej, men i en perfekt värld så är väl ingenting som det är just nu kanske, men så är det. Det är nog inte bara där det är, så skulle jag tro. Tackar. Bra.